Nu är den lite mer som en buss jämfört med tidigare. Förut kunde den åka upp emot 100. Nu ser jag den inte alls. Så jag har lite att ställa in på den här. Ska vi se om jag kan... Ja. Och nu sa jag åt den att komma hem då. Så får vi se om man landar där den ska landa. Och jag gör ingenting nu. Så det... Ska den landa på samma ställe som den startade? Förhoppningsvis. Det här är första testet faktiskt som du är med och håller på. Får vi akta oss? Nej. Ja, jag är här och redo ifall det skulle vara något. Det var